Varför har ni valt just simning som sport här på Stadium Sports Cup? För att det är jättekul, jobbigt, man... Man tränar hela kroppen samtidigt. Ja, det är... Ja, jag valde simning för att jag tränar det hemma. Ja, det är samma här. Mm. Vad är det bästa med simning då? När man får dyka i. Alltså känslan. Man känner sig fri. Ja! Ja. Så man kan simma det känns... i vatten. Jag skulle nog säga att, det är att man får röra på hela kroppen. Ja. Och liksom då tränar man allt typ. Ja. Mm. Vad varit bäst hittills då under veckan? Ja, nej, vi fick åka till Centralbadet och träna. Ja, det var jättekul. Så då, och sen blev vi tränade av Alex Frost, en fjärilsimmare från Sverige. Han var jättebra. Han var jättebra tränare. Han är samma i SM och så.